I Sverige dör 200-300 personer varje år på grund av passiv rökning. Och det är lika många som dör i trafiken, så att på så vis förstår man att det är ett väldigt angeläget problem. Kalmar mot droger har därför tillsammans med Smålandsidrotten, Länsstyrelsen och Landstinget i Kalmar län startat en kampanj för att få Kalmars idrottsföreningar att ta ställning mot rökning och skapa rökfria idrottsanläggningar. Oerhört viktigt med tanke på folkhälsan. Ska vi komma till rätta med ett av de största folkhälsoproblemen som vi har i Sverige, det vill säga rökningen, så måste vi agera och göra något åt det. För att delta i kampanjen måste föreningen först fatta ett beslut om att man ska ha en rökfri arena. Sen lägger man ut ett foto på 4 personer från föreningen på Instagram eller Twitter med hashtaggen Vi tar kampen. Vår vision är ju att samtliga idrottsföreningar i Kalmar kommun ska delta, och det är 111 stycken. Snart 4 veckor in i kampanjen har 10 föreningar satt ner foten och infört rökförbud på deras idrottsanläggningar. För både Kalmar Södra IF och Kalmar Gymnastikförening var det en självklarhet att gå med i kampen mot rökning. Det är inte hälsosamt att röka, och idrott och rökning håller ju inte ihop. Jag tycker att yngre gymnaster och yngre idrottare måste ha... De ska inte ha dåliga exempel att ta efter. Och därför är det viktigt för mig att visa att det inte är något som behövs tillsammans med idrott. När vi såg kampanjen direkt så kände vi att självklart att Kalmar Södra ska vara med. All form av idrott hör ju inte ihop med varken sig alkohol eller rökning och droger och det nu kan vara. Viktigt är viktigt för att vi är en så pass stor klubb och vi har mycket ungdomsverksamhet. Och då ska det genomsyra hela föreningen. Både från småbarn till upp till vårt A-lag i fotboll då. Det är ju först ut i landet med den här typen av kampanjer, att man kan sprida det vidare till Småland till början med, och med hjälp då utav Länsstyrelsen och Smålandsidrotten att man når ut, och kanske så småningom att man kan sprida det i hela Sverige.